Ja, jag vet. Okej. Okay. Kvällar med fest och ståhoj kan lätt övergå till saker som inte är så skoj. Med det här blir du pigg och alert dagen därpå, medan dina kompisar ligger med huvudvärken då. Okay. Sen kan man aldrig lukta illa. Därför, det här du kommer gilla. Oj, vad bra då. God jul, Erika. Det är lite spännande. Jag får se någon annan.